Klockan är slagen och det är återigen dags för Anders Walls stiftelses årliga stipendieceremoni. Stiftelsen har sedan Anders Walls 50-årsdag 1981 delat ut nära 75 miljoner kronor i stipendier och anslag till över 450 unga talanger inom kultur, forskning, internationella studier och entreprenörskap. Och i kvällens digitala stipendieceremoni ska vi få lära känna 10 nya stipendiater och vara med när de mottager sina stipendier. Varmt välkomna till stipendieceremonin från Anders Walls stiftelse. Och traditionsenligt beger vi oss till centrala Stockholm och till Musikaliska. Här för att leda oss genom kvällen är stiftelsens vd och tidigare Anders Wall-stipendiaten Niklas Dellham. Välkomna hit till Musikaliska i Stockholm där vi idag den 10 mars 2022 återigen ska få uppleva Anders Walls stiftelses stipendieceremoni. Jag ska guida er genom kvällens program och tillsammans med mina kollegor på Anders Walls stiftelse så ser jag fram emot att nu äntligen få introducera årets fantastiska stipendiater för er. Förra året var första gången som vi hade en helt digital ceremoni. Och det har varit väldigt roligt att få följa spridningen på den här filmen och se hur alla tusentals tittare för första gången kunde få bekanta sig med våra fantastiska stipendiater. Flera av stipendiaterna har i efterhand vittnat om nya spännande kontakter och möjligheter som har uppstått på grund av det här. Så det är vi väldigt, väldigt glada för. I år hoppas vi att spridningen blir ännu större. Och ni som tittar kan hjälpa oss med det genom att sprida filmen till era vänner så att fler får träffa våra stipendiater. Kanske kan det då inspirera fler att söka sig till de organisationer som vi samarbetar med så att de själva kan bli stipendiater ändå. Så tryck på gilla-knappen och skriv gärna i kommentarsfältet varifrån i världen ni tittar. Många tidigare stipendiater har vi också med oss ikväll från olika platser i världen. Och till er alla så vill jag bara säga hej. Och särskilt välkomna till den här kvällen och tack för att ni på olika sätt har bidragit till den här ceremonin. Ikväll hörni, ska vi dela ut 10 stipendier. Vi kommer få höra våra stipendiater berätta om sin bakgrund och sina drivkrafter. Och givetvis kommer vi få njuta av musik på den allra högsta nivån. Ni kommer också få lära känna stiftelsen lite mer och de organisationer som vi samarbetar med för att hitta och välja ut de här unga talangerna. Det är ett stort jobb som urvalskommittéerna gör under hela hösten för att vi idag ska kunna vara här och överlämna årets stipendier. Tidigare idag slog jag mig ner med dagens födelsedagsbarn och stiftelsens ordförande, Anders Wall. Hur mår du, Anders? Tack, jag mår bra. Jag mår alldeles särskilt bra över att sitta här ute på Starfors en solig eftermiddag och kunna tala om trevliga saker som står mig mycket varmt och nära om hjärtat. Ja, jag förstår det. Vi sitter här nu. Förra året så satt vi här också och tänkte att det här med digital stipendieutdelning, det är en engångsföreteelse. Det var väldigt knepiga omständigheter och nu sitter vi här ett år senare, några timmar innan vi ska sända och ska ha digitalt i år igen. Hur känner du kring det? Jo, jag känner ju att det förra året blev, jag har ju fått många bevis på att det blev trots allt en lyckad sändning och ett lyckat mottagande bland många och dessutom mottagande bland sådana som annars inte får plats så att säga, i Musikaliska akademins salonger. Och jag ser fram emot en fantastisk föreställning. Och framförallt en stipendieutdelning och träffa stipendiaterna är det viktigaste av alltihopa, de nya stipendiaterna. Men det är klart att i år så finns det ju andra tankar som har kommit över oss i samband med det här. Det är nämligen de problem och det lidelse som det ukrainska folket för närvarande har att genomlida. Det känns förfärligt. Men jag tror å andra sidan att det finns en stöttning från många i sammanhanget. Och därför så har också mina stiftelser, Anders Walls stiftelse och Beijerstiftelsen, funderingar och skarpa funderingar på att kunna bidra på något sätt.
Men du Anders, om man skulle titta tillbaka lite grann på förra året, på 2021. Det var mycket som hände under förra året. Vad har du tagit med dig som du minns? Jag har tagit med mig väldigt mycket. Det var en av våra viktigaste upplevelser jag har haft. Var ju bland annat den här jubileumsgalan som arrangerades i samarbete med Kungliga Operan. Och för att inte tala om det fantastiska teamarbete som teamet utgjorde för att möjliggöra det här under den här svåra tiden då det liksom allting var stängt och så vidare. Så ändå så jobbade man fram vad jag bedömer som en fantastisk gala, och många kunniga människor inom musikbranschen har ringt upp mig och kommit och sagt att detta är av världsklass, och det har gjort mig glad verkligen. Du, om man tänker på Anders Walls stiftelse som ju har, förra året firade vi 40 år, och vi har under många år bidragit med på olika sätt till unga talanger och gjort mycket spännande saker. Men vad skulle du säga gör Anders Walls stiftelse unik? Ja, vi är ju lika alla andra när vi delar ut stipendier i form av pengar. Men det är ju inte alls det som är huvudsyftet i detta. Huvudsyftet är ju att skapa en grupp och tillföra en grupp det som nu har kommit att kallas för alumni med äldre stipendiater, och sett att det är en levande grupp under hela tiden. Idag har vi allt ifrån 60-åringar ända ner till 20-åringar, 18-åringar som medlemmar i den här gruppen. Alla har så väldigt mycket att ge varandra. Och vi hittar på en massa saker. Man har olika möten av olika slag. Man talar om sina olika yrken, och man hjälper ibland till nya jobb och startar företag tillsammans. Och det finns så mycket gemensamt. Jaha, men då börjar det snart dra ihop sig till stipendieutdelning. Vill du säga några sista? Nej, jag ser verkligen fram emot den här stipendieutdelningen. Och jag vill framförallt tacka alla alumner, de tidigare alumnerna och de nya alumnerna, för att vi får tillfälle att på det här sättet komma tillsammans och uppleva framtiden med stora förhoppningar vad vi kan göra. Och jag känner mig mycket glad över att vi har kunnat haft och genomföra det här. Och nu vill jag säga till alla bakom skärmen, nu är det dags att luta sig tillbaka och bara njuta av den kommande föreställningen. Det tänker jag göra. Bra. Och nu vet jag att du sitter hemma framför skärmen, Anders, och tittar på det här. Så att nu tycker jag det är dags att vi sätter igång själva stipendieutdelningen. Först ut i kvällens program är årets Uppsala student. Anders Walls stiftelse har sedan starten målmedvetet verkat för att lyfta fram entreprenörskapet och entreprenörskapets betydelse. Vi har bland annat delfinansierat Anders Wall-professuren i entreprenörskap vid Uppsala universitet. Och tillsammans med universitetet och studentorganisationen Entrepreneurs Academy arrangerar vi en årlig föreläsning i entreprenörskap i en fullsatt universitetsaula, och där ryms nästan 2000 personer. Av förståeliga skäl har föreläsningen ställts in de senaste åren, vilket innebär att stipendiet årets Uppsala student inte har kunnat överlämnas på scenen som vanligt. Men även under 2021 så utsågs en stipendiat som vi snart ska lära känna. Men först ska ni få träffa Uppsala universitets rektor Anders Hagfeldt. Jag är Anders Hagfeldt, jag är rektor på Uppsala universitet sedan drygt ett år. Ja, Uppsala universitet är Sveriges äldsta universitet, och det grundades 1477. Vi brukar säga också att vi har en fantastisk historia i Uppsala universitet. Samtidigt så jobbar vi hela tiden med nya saker, så vi har en historik av förnyelse. Årets Uppsala student har funnits i ett tiotals år, och det är väldigt roligt och en stor glädje att få kunna dela ut ett sådant pris för en student. Samarbetet med Anders Walls stiftelse är ju en ren glädje. Anders Wall, som är vår hedersmedlem, har en väldigt generös inställning till vårt universitet, och i dialogen mellan honom och stiftelsen så har vi på universitetet kunnat göra mycket verksamheter som inte vi hade kunnat gjort annars.
Anders Walls stipendium till årets Uppsala student uppgår till 125 000 kronor. På förslag av urvalskommittén under ledning av Mika Holl har stiftelsens styrelse beslutat att tilldela stipendiet årets Uppsala student till Muattas Lafta. En blivande neurokirurg som vet hur man förvandlar svårigheter till drivkrafter för framgång. Jag heter Muattas Lafta och är 23 år gammal. Jag är årets Uppsala student. Jag läser för närvarande min sista termin på läkarprogrammet i Uppsala och är också doktorand inom neurovetenskap vid Uppsala universitet. Jag forskar om hjärnan och försöker att förstå förloppet i olika neurologiska sjukdomar. Målet med forskningen är att hitta en tidig upptäckt och förbättra behandlingsmöjligheterna. Men vägen hit för mig har varit allt annat än fin och krak. Jag tillhör en utsatt minoritetsgrupp från Irak. Som litet barn var jag förbjuden att umgås med andra barn i min ålder på grund av min etniska bakgrund. Till slut fick vi nog. Vi flydde Irak och kom äntligen fram till Sverige. Livet kändes enkelt till en början, men då möttes vi av nästa stora motgång. Efter knappt ett år blev min pappa diagnostiserad med obotlig cancer. Vi hade som familj vår svåraste prövning i livet. Pappa gick bort efter 3 års tapper kamp och stort lidande. Detta inträffade under min gymnasietid när jag behövde prestera som allra bäst i skolan. Det var en av de svåraste episoderna i mitt liv, men jag såg inget annat val än att fortsätta framåt. Jag ville göra allt för att hedra pappas minne och göra honom stolt. Jag har alltid velat bli läkare, nästan så länge jag kan minnas. För mig är det ett fantastiskt privilegium att få vara läkare och finnas där för människor som går igenom svåra prövningar i livet. Jag har under utbildningen utvecklat ett starkt intresse för kirurgi. Jag vill bli neurokirurg. Nu är jag här idag och jag är så glad och stolt över allt som jag har åstadkommit. Utmärkelsen som årets Uppsala student är en stor ära. Det är ett kvitto och ett erkännande för mitt arbete och engagemang. Jag hoppas och tror, oavsett var pappa finns idag, att han ser och är stolt över mig. Tack Muattas, vi tror på dig. Det känns viktigt att få höra din historia. Jag tror att den inspirerar många. Nu ska vi ta oss till universitetsaulan vid Uppsala universitet. Och vi lämnar återigen över ordet till rektor Anders Hagfeldt som ska överräcka stipendiet till Muattas. Som rektor för Uppsala universitet är det en stor glädje för mig att få dela ut detta diplom som ett bevis på att du har blivit utsedd till årets Uppsala student. Grattis, varsågod. Och ett jättestort tack till dig, Dr. Anders Wall och hela Wallstiftelsen. Det är en stor ära och jag är otroligt tacksam och djupt ödmjuk över denna fantastiskt fina utmärkelse. Tack för att ni har uppmärksammat mig och min resa. Jag vill också passa på att skicka en varm hälsning till alla kära Wallumni-kollegor. Jag ser verkligen fram emot att få träffa er. Grattis! Det är ju många som vill gratulera dig och välkomna dig som stipendiat. Och några av dina stipendiekollegor är här med oss ikväll och vill gärna ta tillfället att få önska dig välkommen till Wallumni. Hej Muattas! Vi Uppsala studenter vill välkomna dig så varmt till Wallumni. Vi är imponerade över dina fina insatser och ser fram emot att lära känna dig på kommande Wallumni-event. Ett stort, stort grattis från alla oss tidiga Wallumni till dig. En varm applåd för dig, Muattas. Ja, vad kul. Det är härligt att vi kan få önska våra nya stipendiater välkommen på det här sättet. Innan vi går vidare i programmet så vill jag passa på att säga att en längre version av alla stipendiaternas tacktal kommer att finnas tillgänglig på stiftelsens sociala kanaler direkt efter kvällens ceremoni. Vi har på Anders Walls stiftelse en väldigt speciell relation till Giresta kyrka i Uppland.
Det är Anders Walls barndomskyrka och vår stiftelse har under många år stöttat den fantastiska verksamhet som bedrivs inom Girista kyrkas musikstiftelse. Den framstående pianisten och valumnen Peter Friis Johansson är sedan 2017 musikchef i Girista kyrkas musikstiftelse. Välkomna hit, ni ser vad fint det är. Vi sitter i Girista kyrka. Den här kyrkan, det är Anders Walls barndomskyrka. Den höll på att förfalla på 1970- och 80-talet och då gick Anders in och räddade den här kyrkan. Och sen dess så bedrivs det en jättestor och framgångsrik musikverksamhet här. 2019 och 2020 så hade vi 30-årsjubileum för konsertserien. Vi har alltså haft över 350 konserter här i kyrkan. Och det har varit allt mellan himmel och jord, men man kan säga att nästan alla stora svenska artister har varit här och spelat. Ja, och det känns jätteroligt att få bjuda in storheter som kommer hit och förgyller kyrkan med vacker musik. Och det andra gör det att vi delar ut stipendier. Den grund som Anders Wall la för över 30 år sedan i Girista kyrka, den står ju stadigt och lever och utvecklas. Och för många unga musiker på vägen upp i musiklivet så har Girista kyrka betytt jättemycket. Vårt namn har en speciellt värde i svensk musikliv och det kommer vi fortsätta bevara och vi hoppas på 30 goda år till. Som ett stöd till den här fantastiska musikverksamheten har Anders Walls stiftelse beslutat att också i år utge ett bidrag på 600 000 kronor till Girista kyrkas musikstiftelse. I det här beloppet så ingår två stipendier på 125 000 kronor vardera som vi ska dela ut här under kvällen. Vi lämnar ordet till Peter igen som är med oss från Girista kyrka för att ta emot ett bevis på stiftelsens fortsatta stöd. Tusen tack till Anders för det här jättevärdefulla stödet. Trots det här lite märkliga året har vi haft jättefina konserter i Girista och Västerlövsta. Och nu blir det möjligt även kommande år. Så det tackar vi stort för. Och vi ser fram emot de konserterna. Jag rekommenderar alla er som tittar nu att gå och besöka några av de här fantastiska konserterna som arrangeras i Girista kyrka nu när restriktionerna har släppts. Men nu hörni, nu ska vi dela ut kvällens andra stipendium, nämligen ett av två Anders Walls Girista stipendier. Och mottagaren av stipendiet på 125 000 kronor, han heter Johan Dalene. Jag heter Johan Dalene, jag är 21 år gammal, kommer från Norrköping och jag är årets stipendiat av Anders Walls stipendium. Och här sitter vi i vackra Girista kyrkan. Så mitt intresse för musiken och för fiol började med att det fanns i hemmet helt enkelt. Båda mina föräldrar är musiker. Jag övade i princip varje dag. Jag hade ett väldigt stort intresse för det i början, men sen kom det en period när jag var 13 så ville jag mycket hellre spela fotboll och vara med vänner och sånt istället. Så jag hade lite av en tonårskris där kanske. När jag var 14 så bestämde jag mig för att det är fiol jag vill hålla på med helt enkelt. Och sen dess har jag övat ordentligt och känt att jag kommit från mitt egna intresse helt. Idag så jobbar jag med att vara violinist. Vilket känns fantastiskt kul, för det är ju min dröm att ha det som jobb. Det är ju skönt, för nu kan man ju spela konserter igen. Och något av det som jag ser fram emot mest blir att spela på Proms i sommar i London. Så ska jag spela Barbers fjolkonsert med BBC Symphony Orchestra. Så det längtar jag till väldigt mycket. Att få Anders Walls stipendium är en jättestor ära. Det betyder väldigt mycket. Det känns lite som ett bevis på att det man håller på med är rätt för en själv typ, och att allt hårt arbete man lägger ner faktiskt ger resultat. Så det känns superkul. Tack för det, Johan. Det är imponerande att höra att du redan som 14-åring visste att du var violinist som du skulle bli. När jag var 14 så visste jag inte om jag skulle välja mellan att spela innebandy eller tennis eller jaga efter tjejer. Eftersom jag inte fick några tjejer så fick det bli innebandy.
Men nu lämnar vi återigen ordet till Peter Friis Johansson som ska överräcka stipendiet på plats i Girsta kyrka. Ja, på uppdrag av Anders Walls stiftelse så ska jag nu överlämna årets Girsta stipendium till fantastiske violinisten Johan Dahlene. Stort grattis! Stort tack kära Anders Wall för det här fantastiska stipendiet. Det är en stor ära och så kul att vi kan ha en prisceremoni här i vackra kyrkan i Girsta. Tack! Stort grattis Johan! Vi ska snart få höra när du framför Nocturne av Lili Boulanger. Men innan dess så vet vi att dina Wallumni-kollegor vill säga några ord. Grattis till stipendiet Johan! Vi musikstipendiaterna vill hälsa dig så varmt välkommen till nätverket Wallumni. Det är inte bara ett nätverk vars syfte är att hjälpa, stötta och inspirera varandra. Men dessutom är vi en liten familj, eller rättare sagt en rätt stor familj på ungefär 450 personer, som Anders Wall kallar sina bonusbarn. Jag känner ju dig sedan tidigare och därför tycker jag det är extra kul att alla Wallumner ska få lära känna dig, som är en fantastisk person med en så inspirerande musikalisk drivkraft. Grattis till stipendiet och vi ser fram emot att få bli dina bonussyskon. Applåd! Tack Johan, fantastiskt vackert. Nu ska vi bege oss till Finland och närmare bestämt till Svenska Handelshögskolan i Helsingfors där vi möter rektor Karin Spens.
Det långvariga samarbetet med Anders Walls stiftelse har varit fantastiskt för Hanken. Vi har fått jättefina entreprenörer som har utvecklats under tiden, och jag tror faktiskt att en del av framgångssagan har att göra med att Anders Walls stiftelse har varit med och stött det här arbetet. Om vi funderar på samarbete mellan Sverige och Finland, så tror jag att det har tagit sig uttryck speciellt nere på vårt nya business lab, genom att vi faktiskt ser att entreprenörerna, det första när de riktar sig utomlands, är att man åker till Sverige. Det känns som en hemmamarknad nästan, kan man säga, för våra entreprenörer. Vi är nere i finlandssvenska Ankdammens bottendamm i källaren av Svenska Handelshögskolan. Anders Walls stiftelses betydelse för Hanken är framförallt byggt på en entreprenöriell anda nu i 25 plus år, som har möjliggjort det att unga får synen på de entreprenöriella möjligheterna i samhället. Och här på Business Lab finns ett flertal Anders Wall stipendiater som har fått sin början härifrån. Vi startade vårt företag Pongfinity här på Business Lab för 4 år sedan och har nu växt till omkring 6-7 miljoner följare på sociala medier och har lanserat mobilspel och expanderat kinesiska marknaden. För tillfället så är det ju mycket fokuserat på YouTube, för att där är den där main revenue streamen. Och gällande våra framtidsvisioner ser vi att vi vill vidareutveckla på den entreprenöriella andan, och vi ser fram emot att ha fler duktiga volymer de kommande åren. Anders Walls stipendium till Svenska Handelshögskolan i Helsingfors uppgår till 200 000 kronor. Tack Karin och tack Marcus. När man hör om det här arbetet på Hanken och i Business Lab för att stötta entreprenörer på skolan, så är det inte så svårt att förstå att Hanken år efter år kan presentera kandidater till Anders Walls stipendiet på en så hög nivå. Och i år är verkligen inget undantag. På förslag av urvalskommittén på Hanken under ledning av tidigare stipendiaten Emil Rantatulkila har stiftelsen beslutat att utdela årets stipendium på 200 000 kronor till Alexander Silén. Och honom ska vi få träffa nu. Jag är Alexander Silén och jag är årets Anders Walls stipendiat från Svenska Handelshögskolan i Helsingfors. Jag är en 27-årig företagare, och intresse för företagande väcktes hos mig efter att jag grundade mitt första bolag. Och speciellt givande var det när jag märkte första gången att någon verkligen köper en tjänst som jag själv har konstruerat från noll. Mitt andra bolag jag startade heter Mobile.io. Och kort sagt, vad vi gör är det att vi hanterar företagsprofiler för bolag. Med företagsprofiler menar man du gör i princip vilken sökning som helst på din mobiltelefon. Så det första som kommer fram är de här profilerna som har adress, recensioner, och vi hjälper företag med att maximera potentialen av de här profilerna. Och via det får mera fysiska besök till deras butiker. I dagens läge har vi över 200 kunder som köper våra tjänster i 6 olika länder. Det här är en av våra nyaste team members här på Mobile. Det är vår Mobile-gång, och den får man slå på när man har slutit en ny affär. Egentligen får jag inte göra det här, men för er skull. Vi börjar som ett tvåmannabolag och i dagens läge är vi 24 pers allt som allt. Det har gått så pass bra att vi faktiskt fått med oss en av Finlands häftigaste venture capital-bolag, Lifeline Ventures, som investerar 20 miljoner kronor i oss. Att få Anders Walls stipendie betyder väldigt mycket för mig. För det första är det en milstolpe under min egna företagarresa och en bekräftelse att man lyckats med flera saker. För det andra så medför det också ett enormt viktigt nätverk till mig som jag garanterat kan ha mycket nytta av under min framtida karriär. Om jag har en dröm så vågar jag säga att det är att Mobile inom 2 år ska bli världens största inom lokal marknadsföring i hela världen. Och jag tror att Anders Walls stipendie hjälper oss på en god bit på den vägen. Grattis till framgången, Alexander. Riktigt imponerande. Och på plats nu på Hanken står Alexander tillsammans med rektor Karin Spens för att ta emot sitt stipendium. Som representant och rektor för Svenska Handelshögskolan, Hanken, är jag jätteglad för att få överräcka det här stipendiet åt dig. Gratulerar, Alexander.
Tack Karen. Jag vill rikta ett stort tack till Dr. Anders Wall och stiftelsen för detta fina stipendie. Jag vill också tacka Hanken för att ha varit en fantastiskt fin skola för att vara både en företagare och studerande samtidigt. Tack så mycket. Några som också vill framföra en hälsning och gratulation till dig Alexander är några av våra tidigare Hanken-stipendiater. Alexander, stort grattis på årets Hanken-stipendium. Vi är alla väldigt imponerade över hur fint ni har lyckats med Mobala och det är ett stort nöje för oss att se dig brinna för entreprenörskap. Vi är superglada att få med dig till Valumi och hoppas på att det här stipendiet fungerar också som en inspirationskälla för din framtid. Vi ser alla fram emot att träffas med dig snart, men tills dess hoppas vi på att du njuter av den här speciella dagen. Grattis Alexander! Grattis Alexander! Grattis Alexander! Vasillen! Sedan 1983 har stiftelsen samarbetat med Kungliga Skogs- och Lantbruksakademin i syfte att hitta lämpliga stipendiater inom lant- och skogsbruket som genom entreprenörsanda och kreativitet har bidragit till landsbygdens utveckling. Det handlar om att uppmuntra entreprenörskap kopplat till skog och mark men också att säkerställa att landsbygden får behålla de drivna människor som vill fortsätta utveckla även de mindre orterna i Sverige och inte flytta sin talang till storstäderna och därmed på sikt utarma landsbygden. Det är dags att dela ut stipendium i kategorin landsbygdsutveckling och då vill jag börja med att lämna över ordet till Kenneth Alnäs. Jag heter Kenneth Alnäs och jag är ordförande för den kommitté inom KSLA som nominerar landsbygdsstipendiater. Och det samarbetet vi har med Anders Wall-stiftelsen och Anders Wall, det är vi oerhört glada för och det är oerhört stimulerande. Och eftersom jag själv är gammal stipendiat och valumn så vet jag ju vilket nätverk det här landsbygdsstipendiaterna har bildat i Valumni. Och det, vi har ju fått vara med från början och är väldigt glada att det fortsätter. Och jag måste säga att det är allt mellan himmel och jord. Det är vindkraft, det är vatten, det är allt mellan himmel och jord. Och det är det som gör det här nätverket så spännande. Vi är oerhört glada över Anders engagemang i landsbygden och det samarbetet vi har är vi verkligen måna om och att det ska fortsätta. För det är så stimulerande att se hur många unga som finns och de är värda att stötta även i framtiden. Anders Walls stipendium för landsbygdsutveckling uppgår till 200 000 kronor. I år har stiftelsen valt att utse en landsbygdsstipendiat som inspirerar till att upptäcka och tänka nytt om livet på landsbygden. Jag heter Jonna Jinton och jag är årets Wall-stipendiat i kategorin landsbygdsutveckling. Om man kortfattat ska beskriva vad jag håller på med så håller jag på med kreativt skapande. Allt mellan filmskapande, foto, måleri, smycken och allt det här delar jag på nätet. Jag är uppväxt utanför Göteborg, där jag bott större delen av mitt liv och flyttade sen till Grundtjärn när jag var 21 år. Och det gjorde jag för att jag längtade till naturen. Jag trivdes aldrig riktigt i stan utan ville leva ett annat liv. Och här i Grundtjärn har jag mina rötter tillbaka i nästan 400 år. Så det har alltid varit en plats som jag längtat till ända sedan jag var väldigt liten. När jag flyttade hit så började jag dela lite av mitt liv här på landsbygden. För jag såg att många tyckte det var roligt att följa. Så jag började först att skriva och fotografera och sen började jag även med film och YouTube. Det visade sig vara väldigt många som tycker det är roligt att följa mitt liv här. Så nu har jag över 4 miljoner följare. Under många års tid har jag jobbat med det och idag så har det faktiskt lett till att vi är 4 stycken heltidsanställda i mitt företag. När man har väldigt många följare på nätet så är det ju mycket, man kan få mycket erbjudanden om samarbeten och sånt där. Men jag har faktiskt valt att inte göra det. Jag vill se det mer som att jag delar mitt skapande. Att jag bara delar det jag själv skapar från mitt eget företag till mina följare. Det känns så otroligt glädjande att få Anders Walls stipendium och också att få vara en del av Valumni. Det ser jag verkligen fram emot.
Jag älskar verkligen landsbygden och jag älskar det här livet nära naturen. Och jag hoppas verkligen att jag via mina sociala medier kan inspirera andra människor till att också se det vackra och fördelarna med att bo på en plats som denna. Tack Jonna. Jag måste rekommendera er alla som tittar att besöka Jonnas kanaler och lära er mer om livet på landsbygden och i Grundtjärn såklart. Jag kan säga av egen erfarenhet att jag kan garantera att det är svårt att slita sig från de här vackra filmerna. Kenneth Alnäs åkte upp till Jonna i Grundtjärn en dag i februari för att överräcka stipendiet till henne på plats. Jag är oerhört tacksam och fått göra det här uppdraget, fått förtroendet att göra det här uppdraget åt Anders Wallstiftelsen. Men nu, Jonna, är det till dig. Du har utsetts till Anders Wallstipendiat för ditt engagemang. Du brinner för landsbygden. Och du har på ett väldigt unikt och fint sätt kombinerat konstnärlighet tillsammans med entreprenörskap. Och det är unikt och hela tiden har haft landsbygden i centrum. Det är därför du är värd det här stipendiet. Tack så jättemycket Kenneth. Och stort tack Dr. Anders Wall och hela Wallstiftelsen för det här fantastiskt fina stipendiet och för alla de möjligheter som det öppnar upp för mig. Det är en stor ära och jag är så glad och tacksam. Tack från djupet av mitt hjärta för att ni tror på det jag gör. Grattis Jonna. Dina Wallumni-kollegor vill också passa på att få säga några ord till dig. Bästa Jonna, känn dig mycket varmt välkommen till oss landsbygdsstipendiater. Det var så roligt att få se och höra om dig. Kan utlova att du kommer känna dig som hemma hos oss. Vi landsbygdsstipendiater är nämligen ett stort smyckeskrin som du kommer att älska och förgylla ytterligare ett snäpp. Med det vill vi såklart skåla för att vi idag adderar en diamant till. Skål! Skål! Ja, det verkar vara bra stämning bland landsbygdsstipendiaterna. Men återigen så har ett år passerat i pandemins tecken. Men trots restriktioner och alla begränsningar så har det hänt en hel del i stiftelsen under det senaste året. Årets stora händelse var stiftelsens jubileumsgala som ägde rum den 28 augusti på Kungliga Operan i närvaro av drottning Silvia. På scenen stod flera av Sveriges främsta sångare och instrumentalister, med det gemensamt att de tilldelats ett Anders Wall-stipendium i början av sin karriär. Föreställningen är en hyllning till konsten, vetenskapen och innovationen. De konstnärliga ledarna Linus Fellbom och Charlotte Hellekant, självmusikstipendiat, har hämtat inspiration från stiftelsens verksamhet och framstående stipendiater inom olika områden, vilket speglas i repertoar och scenisk gestaltning. På grund av publikrestriktionerna filmades galan och visades under hösten på Folkets hus och Parkers biografer över hela landet. Den 15 januari visades galan i SVT:s kulturstudion och finns nu att se på SVT Play. Sedan många år delar stiftelsen ut stipendier till framstående avgångselever vid Katedralskolan i Uppsala, Anders Walls gamla läroverk. Förra året på examensdagen fick Irma Flores Bertilsson och Edvin Fast ta emot stipendierna på 25 000 kronor vardera. Stiftelsen har sedan länge ett samarbete med Uppsala-kören Allmänna sången och bidrar med prissumman på 50 000 kronor till Anders Wall och Allmänna sången Composition Award, en internationell tävling för kvinnliga tonsättare. 2021 gick priset till Gittan Glans. Sedan drygt 20 år delar stiftelsen i samarbete med EU-kommissionen ut ett årligt miljöstipendium till europeiska jordägare som gjort betydande insatser inom miljöområdet. Anders Wall Environment Award på 20 000 euro mottogs förra året av Hans-Jörg Damm och hans Liechtenstein-gruppe Wilferstorf som främjar ett levande natur- och kulturarv i Niederösterreich. Anders Walls stiftelse stödjer Järna Festival Academy, en årligen återkommande kammarmusikfestival och sommarkurs i Ytterjärna som lockar till sig toppskiktet av unga musiker från hela Europa. Bakom festivalen står valumnerna Peter Friis Johansson och Jakob Koranji.
Förra årets tema var sorgen, med klimatkrisen som utgångspunkt. Årets Hjärna-festival mellan 28 juni och 6 juli fortsätter på klimattemat, nu under mottot Carpe Diem. En sak till som har skett sedan förra stipendieutdelningen är att ytterligare en Jussi Björling-stipendiat har utsetts. Sedan 2009 bidrar vår stiftelse med stipendiesumman till Jussi Björling-stipendiet som delas ut av stiftelsen Kungliga Teaterns solister. Och 2021 års stipendium gick ju glädjande nog till en valumn, tenoren och hovsångaren Daniel Johansson. Som sedan han fick vårt Girsta stipendium 2008 har gjort en strålande internationell karriär. Och nu får ni luta er tillbaka riktigt ordentligt och bara njuta. För att på konferensens scen står nu Daniel Johansson beredd att framföra ett av Jussi Björlings stora paradnummer. Land du välsignade, ackompanjerad av Mikael Engström och till härliga bilder av Jonna Jinton, vår nyaste landsbygdsstipendiat som ni precis träffade. Varsågoda. Land du välsignade, tag min sång. Gjut din ande i orden. Ger att den ljuder fullkomna den gång. Sången om landet i Norden. Sången om skogar och sjö, slätter som skördar och spära, midnatt sol och midvintersnö, Sverige till ära, Sverige. Land du välsignar, tag mitt verk, dig min strävan jag vige. Signa min tanke och armen stark, främst bland de främste jag stiga. Att när min bana jag endat har stigit till skuggorna nedar, stolt man må minnas att svensk jag var, Sverige till hedar, Sverige. Wow, vilken pipa. Stort tack Daniel. Hörrni, nu ska jag avslöja en liten hemlighet. Nämligen vem som får 2022 års Jussi Björling-stipendium. Ni som är här med oss idag får alltså veta det här först av alla. Är ni med? Årets Jussi Björling-stipendiat är John Lundgren. John har via dansband och musikal nått operans mest prestigefyllda scener och sjungit de flesta stora baritonrollerna, till exempel Wotan i Wagners Valkyrian i Bayreuth. Hösten 2021 så utnämndes han också till hovsångare. Nu har vi kommit fram till en punkt som jag har sett fram emot hela kvällen. Vi ska nämligen avslöja en av årets största nyheter inom stiftelsen. Vi har i år inrättat ett alldeles nytt stipendium tillsammans med Handelshögskolan i Stockholm. Vi har ju sedan tidigare ett nära samarbete med Svenska Handelshögskolan i Helsingfors och Handelshögskolan i Riga. Och nu är vi väldigt glada att få presentera ett nytt och nära samarbete med Handelshögskolan i Stockholm. Stipendiesumman uppgår till 200 000 kronor och stipendiet ska gå till den mest lovande unga entreprenören vid Handelshögskolan. Vi hade nu redan första året väldigt många sökande med imponerande meriter och det känns väldigt roligt att få lämna över ordet till Handelshögskolans rektor Lars Strannegård som var med i årets urvalskommitté.
Ja, vi är ju otroligt glada över det här stipendiet. Först och främst är det ju så att Anders Walls gärning är imponerande i sig. Men det är också så att det här entreprenörskapet som ju det här stipendiet nu då lyfter fram är någonting som vi verkligen arbetar jättemycket med på Handelshögskolan. Det är en institution som är byggd faktiskt av entreprenörer för länge sedan, och vi fortsätter ju den här utvecklingen, och vi satsar mer och mer på innovation och på entreprenörskap, bland annat i vårt nystartade House of Innovation och då vårt Business Lab, som ju faktiskt tillhör en av de mest framgångsrika akademiska inkubatorerna som finns. Här på SSI Business Lab har vi ett jättestarkt community av drivna och engagerade entreprenörer. Många av dem är väldigt unga. Så att möjligheten att kunna samarbeta med Anders Walls stiftelse är guld värd för oss, att kunna identifiera de här guldkornen som verkligen passar in bra i Anders Walls stiftelse och Alumni-nätverket. Och att vi nu har den här typen av samarbete, jag tycker det är perfekta partners, därför att drivkrafterna är de samma. Och att vi nu går i armkrok och gör detta är otroligt viktigt för oss. Att vi är enormt tacksamma över detta och är så glada över att detta nu har kommit till. Så verkligen ett stort tack till stiftelsen för det här otroligt fina samarbetet som vi nu har startat. Tack så mycket, Lars. Och jag vill också passa på att tacka Julia Delin, vd på SSC Business Lab, som har varit drivande i att etablera det här stipendiet och också ansvarig för urvalsprocessen. Och med facit i hand kan vi konstatera att det här stipendiet inte hade kunnat fått en bättre start. Och vi ser verkligen fram emot att samarbeta med er under kommande år. Och nu, mina vänner, ska jag avslöja vinnaren av Anders Walls-stipendiet vid Handelshögskolan. Han heter Erik Enger Karlsson. Jag heter Erik, är 21 år gammal och är årets Anders Walls-stipendiat på Handelshögskolan i Stockholm. Jag har alltid varit intresserad av teknik, och det väcktes till stor del på grund av idoler såsom Steve Jobs. Och redan i grundskolan så började jag plocka isär mobiltelefoner på grund av ren nyfikenhet för teknik. Och det var därigenom som jag lärde mig programmera. Sedan dess har jag programmerat och parallellt byggt upp ett intresse för företagande och startups. Idag har jag mitt egna företag Team Together. Team Together möjliggör för konsumenter att helt kostnadsfritt ekonomiskt bidra till de välgörenhetsorganisationer de tycker är viktigast i vår framtid, utan att konsumenten behöver betala en krona själv. Utan det här funkar med hjälp av ny teknik som vi utvecklat, som integreras i användarens webbläsare och ser till att butikerna donerar just dit du tycker är viktigast. Du bara går in i din webbläsare, om du exempelvis vill köpa en jacka, så är det bara för dig att googla på det. Och sen ser du då här med vår appsintegration redan i Google Sök vilka butiker som kommer donera till just cancerfonden som du har valt här när du handlar hos dem. Team Togethers mål är att bli Europas största impact enabler. Och vi är nu i dialog med fler och fler e-commerce-koncerner om djupare samarbeten för att göra detta till en verklighet. Det är en stor ära att ha fått Anders Walls-stipendiet och att ha med Alumni-nätverket och stiftelsen på min resa, och att ni tror på förändringen jag försöker skapa, är väldigt betryggande, och det motiverar mig att jobba ännu hårdare. Tack, Erik. Det ska bli väldigt spännande att följa dig och Team Together och se vilken skillnad du och teamet kommer att göra i världen. Nu ska vi tillbaka till Handels, där du, Erik, ska få ta emot ditt diplom av Lars Strandegård. Det är jätteroligt för Handelshögskolan i Stockholm att vi har detta samarbete med Anders Walls stiftelse, och det är en enorm ära för mig att överlämna detta stipendium i form av detta diplom nu. Så gratulerar, Erik, och du är verkligen väl förtjänt av detta. Så grattis! Det är en stor ära att ha med mig Handelshögskolan och Anders Walls stiftelse på min resa. Ert förtroende ger mig inspiration och resurser att drömma ännu större och göra dessa drömmar till en verklighet för mig själv och för världen. Så stort tack för det. Och innan vi går vidare i programmet så vet jag att det är några av Alumni-kollegorna som vill säga några ord till dig. Än en gång, stort grattis.
Grattis Erik, det är en stor ära att få välkomna en talang och en ung begåvning som dig in i Vallunde-gänget. En skål till dig. Skål! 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 Nu hörni, ska vi dela ut årets Anders Wall-stipendium inom vetenskaplig forskning, vilket vi gör i samarbete med unga forskare. Anna Hedlund är generalsekreterare för unga forskare. Vi träffade henne tidigare för att få höra lite mer om deras verksamhet. Jag heter Anna Hedlund och jag är generalsekreterare för unga forskare. Unga forskare är en rikstäckande ungdomsorganisation med syfte att uppmuntra och stimulera ungas intresse för naturvetenskap, teknik och matematik, vetenskap och forskning. Vi genomför en rad olika nationella verksamheter i syfte att uppmuntra unga. Det kan vara genom utställningen Unga forskare där Beijerstiftelsen sedan många år är en huvudfinansiär. Vi har ett långtgående samarbete med Anders Walls stiftelse att uppmuntra unga inom naturvetenskap, teknik och matematik och forskning. Stipendiet är oerhört betydelsefullt för individen och stipendiaten för sin fortsatta gärning och sin bana och karriär. Det är också viktigt för att visa andra ungdomar hur viktigt det är med forskning och det är en inspiration för andra. Sverige och världen behöver nyfikna personer som vill och kan ta sig an dagens och morgondagens utmaningar. Tillsammans med Anders Walls stiftelse ger vi möjlighet för unga personer att ta sig vidare i karriären. Anders Walls stipendium för naturvetenskaplig forskning uppgår till 200 000 kronor. Urvalskommittén leds av tidigare forskningsstipendiaten Thomas Klingström. Vi fick ju tidigare se norrsken här från Grundtjärn. Men hur många av er har någon själva faktiskt fått uppleva ett norrsken? Det är en dröm för många av oss att göra det. Och för årets stipendiat så är vetenskapen kring just norrsken en del av den forskning som han bedriver på KTH. Årets stipendiat inom kategorin vetenskaplig forskning om 200 000 kronor heter Simon Thor. Simon har forskat i partikelfysik vid MIT och forskar alltså idag inom rymdfysik vid KTH. Och när jag skulle läsa in mig på Simons forskningsområde för att kunna introducera honom så kunde jag bara konstatera att det här med partikelfysik är kanske inte mitt främsta kunskapsområde. Så jag har riktigt hjälp. Så att för att förstå Simons forskning har vi med oss en tidigare forskningsstipendiat, Mikael Ingemyr. Och han, Mikael, fick Anders Wall-stipendiet för 10 år sedan för sin rymdforskning. Och arbetar idag som generalsekreterare hos organisationen Astronomisk Ungdom. Han träffade Simon för ett samtal på precis rätt ställe. Tja Simon. Hey. Välkommen till Stockholms gamla observatorium. Tack. Här arbetar jag om dagarna. Vi är ju alla väldigt nyfikna på dig. Berätta om dig själv. Ja, så jag går nu på KTH, pluggar teknisk fysik. Och varit och forskat om partikelfysik vid MIT och också hållit på med rymdfysik vid KTH. Det häftigaste med dig Simon och det som gör dig unik är att du inom ditt område rymdfysik så är du antagligen den yngsta någonsin i Sverige att publicera. Berätta om hur det gick till. Ja, så sommaren efter att jag gått ut första året på gymnasiet så kontaktade jag forskare vid KTH och började då på ett forskningsprojekt där. Och efter några år, så precis när jag skulle sluta gymnasiet, så publicerade vi de resultaten i en vetenskaplig tidskrift. Alla är inte lika nördiga inom rymden som jag. Och om du skulle förklara din forskning för någon som inte är det, hur skulle du göra det? Ja, så den här forskningen handlar om interaktioner mellan jordens och solens magnetfält. Och de här interaktionerna ger då upphov till norrsken som vi kan se här på jorden. Så det var ju norrsken ovanför Stockholm för bara några veckor sedan. Berätta vad som hände då. Ja, så då kan man tänka sig att solen skickar ut massor med het gas. Och sen har man jordens magnetfält här. Och när det då kolliderar så byter det struktur. Vilket leder till att den här heta gasen rör sig längs jordens magnetfält. Och sen kolliderar med jordens atmosfär. Och det ger då upphov till massa ljus. Det är ju otroligt inspirerande. Berätta om vad som händer näst för dig. Ja, så just nu håller jag på med forskning inom partikelfysik.
Och förhoppningsvis kommer jag sen fortsätta forskning om det här i Japan under ett utbytesår. Och det här Anders Wall-stipendiet för forskning, hur kommer det hjälpa dig i allt det här? Det kommer ju verkligen hjälpa mig stort. Till att börja med kommer det kunna finansiera den här resan till Japan bland annat. Även konferenser som jag jättegärna vill delta i, både för rymdfysik och partikelfysik, kommer det vara helt essentiellt för. Så det kommer verkligen vara till stor hjälp. Ja, det är ju otroligt inspirerande. Det ska bli superkul att följa dig, Simon, och varmt välkommen till Wallumni. Tack! Tack Simon och tack Mikael för hjälpen. Årets stipendium delas ut på ett för oss väldigt speciellt ställe, nämligen Beijersalen vid Kungliga Vetenskapsakademin. Med finansiering av vår systerstiftelse, Kjell och Märta Beijers stiftelse, har Beijersalen under 2021 genomgått en omfattande renovering. Och idag är vi också väldigt glada att få visa upp hur den ser ut när Simon tar emot sitt stipendium. Jag lämnar nu därför över till Carl Folke som är chef för Beijerinstitutet och grundare av Stockholm Resilience Center vid Stockholms universitet. Carl har fått uppdraget att överlämna stipendiet till Simon. Varsågod. Simon, jätteroligt att få dela ut som en representant för Wall-stiftelserna det här stipendiet till dig som en riktigt duktig ung forskare. Och extra roligt att få göra det här inne i nya Beijersalen som har tillkommit under de senaste åren här. Varsågod, grattis. Tack. Och tack Anders Wall och Wall-stiftelsen för detta stipendium. Det är verkligen en stor ära och det kommer möjliggöra ytterligare forskning inom mina forskningsprojekt. Och det är också en stor ära att få tilldela stipendiet här på Kungliga Vetenskapsakademin. Tack. Kära Simon, stort grattis till det fina stipendiet och varmt välkommen till Wallumni-familjen. Jag och mina medstipendiater ser mycket fram emot att lära oss mer om solvindar och norrsken från dig och allt annat som du kan bidra med. Välkommen och skål! Sedan mer än 30 år stödjer Anders Walls stiftelse Konfidansen Rediviva och verksamheten vid Ulriksdals slottsteater. Det omfattande projektet att återställa Ulriksdals slottsteater till sitt ursprungliga skick hade inte kunnat genomföras utan kulturens egen leading lady Kerstin Dellert i samarbete med hedersordförande prinsessan Kristina. Idag så leds verksamheten vid Konfidansen av vdn Fredrik Forslund och han ska få berätta mer om den här unika teaterscenen. Jag heter Fredrik Forslund och jag är teaterchef här på Konfidansen Ulriksdals slottsteater. Konfidansen är Sveriges äldsta teater. Den har funnits här sedan 1753. Och vi är väldigt glada över att hålla den här traditionen vid liv. Den svenska teatertraditionen som grundades med Gustav III:s mamma Lovisa Ulrika för 250 år sedan. Konfidansens verksamhet stöttas både av staten men framförallt genom privata initiativ och har gjort så ända sedan starten och ända sedan Kerstin Dellert återupptäckte teatern på 1970-talet. Och det stöd som Anders Walls stiftelse ger tillsammans med många andra gör att vi år från år vågar fortsätta och satsa på en säsong varje år. Anders Walls verksamhetsbidrag till Konfidansen uppgår till 225 000 kronor. I beloppet ingår ett stipendium på 125 000 kronor. Och vi ska återvända till Konfidansen och Fredrik Forslund som är på plats för att ta emot ett diplom av prinsessan Kristina som ett bevis på stiftelsens fortsatta stöd. Och det är med som vanligt stor glädje som jag kan lämna det här till Konfidansens teaterchef Fredrik Forslund. Varsågod. Tack så hemskt mycket prinsessan Kristina och tack så fantastiskt mycket Anders Walls stiftelse och det långa stöd som har givits till Konfidansen under så många år. Det stödet som möjliggör att vi kan fortsätta och kan fortsätta även i tider som denna med vår verksamhet. Tack. Tack Fredrik för det arbete som ni gör. Och vi ska nu i programmet få lära känna årets Anders Walls Konfidansens stipendiat.
Josefin Mindus. Jag heter Josefin Mindus och jag är årets Confidensens stipendiat. Jag kommer från Stockholm. Jag har varit intresserad av musik så länge jag kan minnas. Dels så har jag sjungit i 1000 olika körer. Sen har jag pluggat efter gymnasiet i 9 år på allsköns olika skolor och allsköns olika utbildningar. Och idag så jobbar jag på Komische Oper i Berlin. Jag är en del av operastudion på Komische Oper och det är ett så kallat Young Artist Program som finns där för att verka som en brygga mellan universitetsstudier och det professionella livet. Jag är en del av alla möjliga produktioner och sjunger på stora scen och gör allt som en operasångerska förväntas kunna göra. Men vi får lite extra vägledning av olika proffs som hjälper oss på vägen. Resan till att komma till ett operahus har inte varit en dans på rosor direkt. Och de flesta stipendier som jag har sökt har jag inte fått. Men alla motgångar har också fått mig att inse att det här är det jag vill göra och jag kommer kämpa för det tills det bär frukt. Och nu kan man ju säga att det gör det. Väldigt många av mina sångarförebilder har fått det här stipendiet. Så att nu sitta här och ha fått ett så stort och fint stipendium ur en sån otrolig stipendiefond känns som en enorm vinst för allt jag har kämpat för. Och det kommer hjälpa mig i min kamp vidare, för att jag vet ju att det inte är över än. Det går vidare. Så det känns kul. Så kul, Josefin. Nu ska du få ta emot ditt diplom av prinsessan Kristina. Då är det med stor glädje som jag ska överlämna det här stipendiet till dig. Josefin, gratulerar. Tack så hemskt mycket. Och jag vill tacka Anders Wall och hela stiftelsen. Det är en otroligt stor ära att ta emot det här stipendiet. Och extra kul är det att få ta emot det här på Confidensen. Grattis igen och nu där hemma ska ni strax få lyssna på när Josefin ska sjunga Amor från Richard Strauss Brentano Lieder, ackompanjerad av Mikael Engström. Men innan dess ska vi få höra några hälsningar. Hej Josefin, stort stort grattis till stipendiet. Det är så roligt att du ska bli en del av den stora Wallini-familjen och jag ser fram emot att lära känna dig bättre nu. Och stort grattis och hoppas vi ses snart. Oh,
Tack Josefin, väldigt, väldigt vackert. Jag vill bara säga att en sak som gör våra musikstipendier lite unika, det är att förutom ett ekonomiskt stöd så innehåller de också en professionell demoinspelning genom stiftelsens Valumni Music, som stipendiater kan använda i sin egen marknadsföring och när de söker nya roller. Nu är det dags att rikta vår uppmärksamhet mot Baltikum och specifikt till Riga, där vi ska presentera årets mottagare av Anders Wall-stipendiet till en student vid Handelshögskolan i Stockholm i Riga. Och vem är bättre att introducera skolan och det här stipendiet än Anders Palsov, långvarig vän till stiftelsen och rektor vid SSC Riga? Jag heter Anders Palsov, jag är rektor vid Stockholms School of Economics in Riga eller Svenska Handelshögskolan i Riga. Vi har funnits här sedan 1994. Vi utbildar studenter från de baltiska länderna men också studenter från närområdet som Ukraina, Belarus, Moldavien och Ryssland. Samarbetet mellan Anders Walls stiftelser och SSC Riga har varit fantastiskt skulle jag säga. Det har utmanat våra studenter, det har fått dem att göra sitt bästa och mer därtill när det gäller entreprenörskap. Det har verkligen tjänat som en morot och fått studenterna att utveckla sina idéer, ta dem vidare. Stipendiet har också inneburit kulturutbyte mellan de baltiska länderna och Sverige där vi har haft flera alumner som har framträtt både i Riga och i Tallinn. Så jag ska säga att stipendiet har varit en väldigt viktig brobyggare mellan Baltikum å ena sidan och Sverige å andra sidan. Now it's time to switch to English. Each year, the selection committee presents two candidates from SSC Riga to the board of the Anders Wall Foundation. This committee is headed by former Anders Wall scholar and entrepreneur Avo Kosic. And this year, the foundation is happy to present the scholarship corresponding to 150,000 Swedish kronor to the Ukrainian student Daria Shipetko, a creative entrepreneur dedicated to sustainability within the textile industry. Please meet Daria. I'm Daria. I'm from Kyiv, Ukraine. I'm 19 years old and I'm a scholarship holder at Anders Wall Foundation at SSC Riga. I was born in Kyiv, Ukraine. At that time, there was visible the impact of Soviet Union, and I was looking for the community of like-minded people because I didn't feel understood. And thanks to SSC Riga scholarship, I headed to Riga. And here in Riga, I found the opportunities I was looking for. And people, community that is supporting me in my growth. Ever since I was a kid, I was interested in arts, in ballet, in dancing, and at some point I got the opportunity to open and close the show of one of the Ukrainian designers, Litkovskaya, who brought sustainability in fashion. So my idea of design is aimed at solving the problem of textile waste that exists in the fashion industry. So the platform uses AI analytics to gather and analyze data on the textile waste created and integrates these insights into the production process to enable manufacturers to use the same fabrics to create new pieces of clothing. If every designer manufacturer was using the platform, it would help to reduce the amount of textile waste by 50%. So coming from Ukraine, I could never imagine how many opportunities will open up to me. And I always dreamt to become an entrepreneur, and I'm very thankful to Anders Wall for the opportunity to become one. Thank you, Daria, for letting us in on your journey so far. And on site now at SSC Riga, Anders Palsov will hand over the diploma to Daria. On behalf of the Anders Wall Foundation, it's my pleasure and privilege to present you with the Anders Wall Scholarship
for successful studies and for showing the right entrepreneurial spirit. So congratulations and good luck. Dear SSC Riga, thank you for all the support I received throughout my studies. It's been invaluable. And dear Dr. Anders Wall, thank you for the opportunity to pursue my passions, create and innovate. Daria, a few years ago, the Valumni Group had a study trip to Ukraine. And now we are welcoming a new family member from Ukraine. You have shown entrepreneurial spirit, initiative, and determination. We are very proud of your achievement. We congratulate you on the scholarship, and we are very glad to welcome you into the Baltic and into the overall big Valumni family. We hope that the Anders Wall Foundation scholarship will help to propel your business into the future and towards great success. Well done, Daria, and welcome. Skål! Skål! Once again, congratulations, Daria. There are 14 Ukrainian students studying at SSC Riga, and they all have felt the horror of the war, which is going on since 24th of February. Their families had to move away from their homes, and families have lost their income. One student is in Ukraine and joined Ukrainian army. Estonian alumni of SSC Riga, together with Valumni and Alumni Association, are supporting the Ukrainian students by collecting money. This support is intended to cover the cost for dormitories and for everyday allowance. We have a goal to collect 14,000 euros, and we can say that thanks to all supporters, and special thanks to Anders Wall Foundation, we have reached this goal already. We are happy that we can start paying out the funds to Ukrainian students already this week. Let us all join our thoughts and actions to help Ukraine. Thank you all. Slava Ukraini! And I want to say thank you for all your efforts in these difficult times. Now let's switch over to Swedish as we continue with the program. Ung Företagsamhet är en organisation som jag vet ligger Anders Wall personligen väldigt varmt om hjärtat. UF startades 1980 som ett initiativ för att uppmuntra ungdomars företagsamhet och kreativitet. Och som idag har mer än 36 000 elever från gymnasier i hela landet i sina program. Där man får starta och driva ett riktigt företag under ett år. För mig var UF-året en av de viktigaste erfarenheter jag fick med mig från skolan. Och som ung företagsamhetsstipendiat 1998 är det också anledningen till att jag står här idag. För att lära oss mer om ung företagsamhet och varför deras verksamhet är så viktig så ska vi nu lämna över till två av dem som kanske vet det bäst av alla. Nämligen ung företagsamhets vd Cecilia Nyqvist och företagarnas vd Günther Mårder. Ung Företagsamhet är en ideell organisation som har verkat i Sverige sedan 1980. Och vi tränar unga människor i entreprenörskap på olika sätt. Man skulle kunna tro att Ung Företagsamhet är det viktigaste för företagsamheten i Sverige och att folk ska starta företag när de blir stora. Men för mig så handlar det lika mycket om att skapa en förståelse för företagande. Vi behöver satsa på ungas företagande, för det är ju unga som kommer skapa vår framtid. Unga som har en framtidstro och som tror på sig själva och vågar ta risker, för det handlar väldigt mycket om risktagande, ja, det är de som kommer omforma vårt samhälle. Småföretagens roll i samhället är avgörande. 4 av 5 nya jobb i den svenska ekonomin har skapats av de små företagen allt sedan 1990. Så där har vi de stora jobbmaskinerna. Småföretagandet är avgörande för Sverige och för hela världen. Och det är där som mycket av det allra största börjar. Anders Walls engagemang för ungt företagande tror jag spelar en avgörande roll för Sverige och också för Sveriges framtid. När unga förstår sin egen potential, när de fylls av övertygelse att följa sitt mod, ja, då kommer vi att få se nya problemlösningar i samhället.
Framöver så hoppas vi att Anders Walls stiftelse och samarbetet som vi har med Ung Företagsamhet bidrar till många fler entreprenöriella människor i Sverige. Både den här personen som får utmärkelsen varje år, men också att det ger spridningseffekter. Alltså in att fler unga människor ser vikten av entreprenörskap och ser vilka möjligheter som de faktiskt själva har. Vi är så glada över samarbetet sedan 1985, och det hoppas vi att det fortsätter under många, många år framöver. Anders Walls Ung Företagsamhetsstipendium uppgår till 125 000 kronor. Tack Cecilia och tack Günther. I årets urvalsprocess under ledning av Katarina Konecknyk, bland alla de här tusentals duktiga eleverna, har stiftelsens styrelse beslutat att tilldela årets stipendium om 125 000 kronor till en redan väldigt framgångsrik ung entreprenör, nämligen Axel Ahlström. Jag heter Axel Ahlström, är 20 år gammal och årets Anders Wall-stipendiat inom Ung Företagsamhet. Jag började intressera mig för företagande vid ungefär 15-16 års ålder när jag läste om andra ungdomar som drev ett eget lemonadstånd eller sålde glass på stranden. Jag blev väldigt inspirerad av det där. Jag tyckte det verkade riktigt härligt att förverkliga idéer man hade. Och nu så har jag drivit ett UF-företag som har sålt en elektrisk tändare. Jag lärde mig jättemycket under UF-året. Jag utvecklades väldigt mycket. Och de här utvecklingarna har sedan lett till att jag idag har startat ett aktiebolag som säljer mode till unga killar för en bra prislapp. Och varumärket heter Temmet. Vi har precis startat det, så att vi håller på att sätta varumärket, men det går bra och vi håller på att hitta in oss i kundgruppen just nu. Att bli utnämnd till årets Anders Wall-stipendiat inom Ung Företagsamhet betyder supermycket för mig. Det är en rejäl knuff i ryggen och kommer vara avgörande för min startsträcka som entreprenör. Det känns jättebra att Anders Wall tror på mig och att jag har fått den här chansen. Och här i Stockholm på Storgatan har Ung Företagsamhet sitt huvudkontor. Jag lämnar återigen över ordet till Ung Företagsamhets vd Cecilia Nyqvist. Axel, det är en stor ära för mig i egenskap av vd för Ung Företagsamhet i Sverige att få på Anders Walls stiftelses vägnar överlämna detta stipendium till dig. Stort grattis! Tack så jättemycket! Och tack självfallet Anders Wall för den här utmärkelsen. Tack Ung Företagsamhet för att jag har fått chansen att driva företag. Det här är en jättestor dag för mig, en dag som jag förmodligen aldrig kommer att glömma. Axel, varmt välkommen till oss UF-stipendiater och vårat gäng. Boka gärna in även en kväll i maj då vi kommer bjuda Anders tillsammans på en middag. Sen har jag förstått att du även designar solglasögon, så alla vi i UF-gänget ser verkligen fram emot att uppgradera oss. Välkommen i gänget, Axel! Skål! Skål, skål. Skål, välkommen! Skål, välkommen! Ja, jag missade tydligen att ha med mina glasögon här, förstår jag, ikväll. Men nu är det i alla fall dags att gå vidare till det sista stipendiet för kvällen. Vi har redan fått träffa och lyssna till en av våra Girestad-stipendiater ikväll, Johan Dalene. Det är nu dags att presentera kvällens andra Anders Walls Girestad-stipendiat, Matilda Bryngelsson. Jag heter Matilda Bryngelsson. Jag är mezzosopran, kommer från Göteborg och i år så är jag Girestad-stipendiat. När jag växte upp så spelade jag tvärflöjt, och även om jag älskade att musicera och att spela i blåsorkester så var det inte förrän jag började sjunga i 20-årsåldern som jag äntligen kände att jag hittade rätt. Att lära mig sjunga och bli bättre och bättre på det har varit en av de bästa utmaningarna i mitt liv. Jag är så glad över att jag får lov att jobba med musik numera, och som
andraårsstudent på Malmö Opera Academy så praktiserar jag mycket på operan. Just nu så repeterar vi Suor Angelica som är en del av helaftonen Systrarna. Att efter en så fruktansvärt utmanande studietid som speciellt de senaste 2 åren har varit väldigt svåra bli utnämnd till årets Anders Wall-stipendiat här i Girsta kyrka och vara tillbaka i denna vackra byggnad är så fantastiskt att jag inte finner ord för det. Det är en sån vansinnig ära och en sån stor utmärkelse, och med tanke på hur hög nivå det var bland alla som sökte så är det helt magiskt att just jag skulle få ta emot det här stipendiet. Anders Walls Giresta stipendium uppgår till 125 000 kronor. Ja, det var väldigt, väldigt hög nivå på årets provsjungningar. Och vi är så glada att vi fick välja dig som stipendiat i år, Matilda. Och på plats i Giresta ska nu Matilda också få motta sitt stipendium av Peter Friis Johansson. Matilda, det känns jätteroligt att få lämna över årets Giresta sångstipendium till just dig. Tack för en jättefin provsjungning och stort grattis. Tack så mycket. Tusen tack till Anders Wall. Tack till hela stiftelsen och tusen tack Peter för detta otroligt generösa stipendium som kommer vara en gigantisk hjälp nu när jag inleder min karriär. Tack! Kära Matilda, varmt grattis till Wall-stipendiet. Och välkommen till gemenskapen som vi i Valumni har. Tills dess att vi får ses live så hejar vi på dig på avstånd och säger ett varmt grattis och välkommen. Bra och skål! Hej! Nu vet jag att Matilda är redo att framföra Valles Collet med larm ur Jules Massenets Werther, ackompanjerad av Peter Friis Johansson. Tack Matilda, och återigen stort grattis. Ja, då har vi delat ut alla stipendier för den här gången.
Och vi är väldigt glada att ha fått träffa och välkomna er nya stipendiater in i vår gemenskap och in i Valumni. Stort grattis till er allihopa. Jag vill också passa på att tacka alla er som har lagt ner er själ på att utvärdera och välja ut kandidater till våra stipendier. Resultatet av ert jobb har vi fått se här idag och det resultatet talar verkligen för sig själv. Jag skulle också vilja tacka er som har följt oss här ikväll och även er som fortsätter att följa och sprida det vi gör så att vi kan hitta ännu fler unga talanger så vi kan uppmuntra för deras framtida utveckling. Avslutningsvis så skulle jag vilja lämna över till Anders Wall igen som jag vet vill säga ett par avslutande ord för kvällen. Ja, då var årets stipendieutdelning avslutad. Det är alltid en lika stor glädje att få hälsa nya stipendiater välkomna till vår stiftelse och till Valumni-familjen. Jag önskar er all lycka i framtiden. Det ska bli spännande att följa er utveckling. Jag vill uppmana er att aktivt ta del av den rikedom av kunskap, erfarenhet och glädje som finns bland alla tidigare stipendiater inom Valumni. En dag som denna känner jag stor tacksamhet, inte minst mot dem som stöttade mig i min ungdom och trodde på min potential. Utan dem hade jag inte varit här idag. Att någon uppmuntrar och tror på en betyder mycket för en ung människa i början av sin bana. Det vet jag av egen erfarenhet och det har många stipendiater under åren vittnat om. Jag vill tacka alla alumner för att ni inte bara skänker mig glädje och stolthet. Ni bidrar i högsta grad till att hålla mig ung och nyfiken. Tack också till alla er där ute som varit med idag för att hylla våra stipendiater. Vi avslutar kvällen med de hoppingivande orden ur Mozarts Trollflöjten, som också var finalen på vår jubileumsgala. Det sanna har segrat och kröner med glans det sköna, det rätta med segrarens krans. Och då vill jag egentligen bara avsluta med att också själv få
gratulera på födelsedagen tillsammans med alla andra av alumner. Vi ses igen nästa år. Hej då! Grattis Anders! Grattis Anders!